Förra året så arrangerade jag Sveriges roligaste kubtävling och i år ska det bli ännu roligare. Så, Kubos Open 2023 var inte likt någon annan tävling vi haft tidigare. Förutom 9 olika specialgrenar som man vanligtvis inte tävlar i, så hade vi lagt en budget på över 10 000 kronor i priser. Kolla bara på den här bilden för att se hur mycket godis vi gav bort den här dagen. Det var jätteroligt att handla all den här godisen och i år kommer det att bli ännu mer. Tävlingen är förstås nybörjarfokuserad. Förra året tror jag att vi hade 70 nya tävlande eller något sånt där, vilket är jätteroligt. Och i år så förväntar vi oss att förhoppningsvis ha en ännu större tävling än sist. Och det är verkligen stort nybörjarfokus. Om du aldrig har tävlat förut så vill du absolut inte missa den här tävlingen. Det finns inte ett bättre tillfälle att börja tävla. En anledning till det här är att vi tävlar i de här 9 specialgrenarna. Och det är i år exempelvis Ready Cube. Och det här är ju något man inte vanligtvis tävlar i. Så det är ingen som är så här supersnabb på den här kuben än. Och det är kul för att det är helt oväntat vem som kommer att vinna. Förra året så hade vi grenen 2x2x3. Och det var otroligt kul att se de olika metoderna som folk kom på och hur snabb man kunde bli. Det går verkligen att komma långt på kort tid eftersom vi har valt ut smarta pussel som är lätta att lösa. Så, en anledning att inte missa den här tävlingen oavsett om du är nybörjare eller proffs är för vår fun zone som vi lägger ihop. Det är ett helt område i tävlingslokalen med en massa roliga grejer. Du får bland annat prova på världens största Rubiks kub och lite andra roliga pussel där. Vi har tävlingar, sist så kastade man tennisbollar på kuber och vann priser. Och alla som är anmälda till tävlingen får en goodiebag när man kommer till lokalen med lite olika roliga saker i. Du kommer att kunna vinna stora och fina priser på den här tävlingen även om du inte är jättesnabb på just Rubiks kub, för till exempel förra året skulle du vara bra på att kasta tennisboll, och vi vill hålla alla de här grejerna hemligt så jag ska inte gå in på alldeles för mycket detaljer av vad som kommer att finnas i den här funzonen, men självklart väldigt mycket Rubiks kub relaterat också. Vi kommer självklart också att tävla i vanliga grenar som 2x2 och 3x3, och det här rankas officiellt, en officiell WCA-tävling, men du kommer också att kunna vinna separata priser som till exempel bästa senior, det är dig som är över 30, och sen den bästa unga deltagaren, det är dig som är under 10 år gammal. Vi har förstås inte glömt er tjejer, är du tjej och löser Rubiks kub så kan du också vinna bästa tjej. Notera också här att det är viktigt att anmäla dig nu, för det är redan 100 deltagare som har anmält sig till tävlingen och det finns ett max antal platser i de olika grenarna. Jag såg någon gren hade bara 36 platser kvar. Så missa inte chansen. Anmäl dig direkt efter den här videon om du vill ha en plats. Nu tänkte jag gå igenom alla de roliga grenarna vi ska ha. Det är 6 inofficiella grenar som jag berättar här. Det kommer även vara 3 helt hemliga grenar som är så hemliga att vi inte berättar vad det är förrän på plats på tävlingen. Den första inofficiella grenen är 223. Den var en favorit förra året så därför kör vi den igen i år. Och det här är ett lättlöst pussel som du inte behöver öva jättelänge på för att bli snabb. Nytt för i år är Ready Cube som är ett pussel som är väldigt nybörjarvänligt. Du kan lära dig den här på en dag, inga problem. Men sen är den ändå tillräckligt avancerad så att du kan komma på lite bättre och snabbare metoder så att du kan tävla och bli riktigt snabb på den här för dig som vill försöka vinna grenen. Det finns ett paket på Kubos just nu där du kan köpa den här och 223 och nästa inofficiella gren för ett paketpris med 30% rabatt. Så passa gärna på att kolla in den länken i videobeskrivningen nedan också. Nästa gren som också är ny för i år är Jeetball. Den ser ut så här. Jag tycker det är ett riktigt tufft pussel. Det är en shape mod av en Ivy Cube. Så den är inte heller jättesvår att lösa och du lär dig den på en dag utan problem. Och den här grenen kommer vi att göra så att man tävlar i lag. Men oroa dig inte, du behöver inte hitta lagkamrater innan. Vi kommer att dela in lagen slumpmässigt på tävlingsdagen. Och det betyder att du kan vinna nästan oavsett hur snabb du är om du har lite tur med lagen. Eller så har du tränat på den här en del så att det är du som hjälper ditt lag till vinsten. Vi kommer också ha en rolig twist på den här som vi inte vill berätta innan tävlingsdagen. Så det här kan bli riktigt kul och väldigt kul för publiken att titta på också, gissar jag.
Nästa inofficiella gren är en sida, så här behöver du inte ens kunna lösa en Rubiks kub, så jag rekommenderar alla som vill att anmäla sig i den här grenen. Det här kan alltså vara fel, du behöver bara ha en sida och du får förstås lösa vilken färg du vill. Så lös en sida så snabbt du bara kan. Simpelt men kul. Nästa gren är en favorit i repris igen och det var lagstafetten. Jag kan slänga upp något klipp här. Det är så att vi delade in de 32 bästa från första rundan i 3x3 i olika lag. Lagen delar vi in jämnt beroende på hur snabbt man har löst kuben då. Och sen så är det en utslagstävling. Så två lag möter varandra. Alla andra är med och tittar som publik och hejar på. Det här är verkligen jättekul att titta på. Vi kommer också ha en frågesport, så där gäller det bara att ha hjärnan med sig. Du behöver inte vara så snabb i fingrarna. Och självklart fina priser på det här också, som i alla andra grenar. Sen kommer de tre hemliga grenarna. Det enda jag kommer säga är att det handlar om 3x3, så du måste ha med dig en sån här för att tävla och du måste kunna lösa den. Och resten får du veta på tävlingstillfället. Så det här blir superkul, vi har ingen aning om vem kommer vinna. Det här kommer bli jättekul att vara med i, även om du är långsam eller jättesnabb. Så jag rekommenderar verkligen att du anmäler dig till de hemliga grenarna. Det här är förstås en officiell tävling och vi hoppas att se några svenska rekord i bland annat 2x2, 3x3, Pyraminx, Skube, 4x4, 3x3 med en hand. Och nytt för i år är att vi byter ut blindgrenen mot klock, som har blivit mycket populärare på senaste tid. Förra året så fick vi höra att Cubos Open var den roligaste kubtävlingen någonsin, både från nybörjare och proffs. Så jag rekommenderar verkligen att du anmäler dig och är med i år, för i år ska vi göra det ännu bättre, så det är något du absolut inte vill missa. Det ska bli jätteroligt att få träffa alla er där. Och vår budget för priserna i år ligger på över 20 000 kronor och det var väldigt mycket nybörjare som vann priser förra året. Som sagt, över 100 anmälningar redan och det finns ett begränsat antal, så gå in och anmäl dig nu. Vi ses där!